Det är ytterst osäkert om de klarar också det här. Mikael Hansson, Rantanen, som har ett bra skott. Mycket bra skott och vilket kanonmål! Rami Rantanen. Snacka om att ha ett bra skott. Det där måste vara, ja, det kan rent av vara årets mål. Och vilket viktigt mål sedan. Nu är det oavgjort. Nu är det 3-3. Nu är det förlängningssituation i Trelleborg. Men vilket mål du gör, Rami Rantanen. Titta en gång till. Underbart. Drömträff. Oj, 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 oj. Och vi är direkt in i fotbollskvälls smågodis. Vilken fullträff. 2-1 alltså till Trelleborg mot Hammarby.